Sverige ska som bekant enligt politiska beslut vara och bli fossilfritt 2045. Och Fordonsflottan ska redan fram emot 2030 vara fossilfri. Då frågar man sig hur ska Sverige och hur ska vi nå dit? Jo, regeringen har utsett en nationell samordnare, Svante Axelsson. Han har fått i uppdrag att få näringslivet att ta fram färdplaner för att nå det fossilfria samhället. På skrivbordet här har jag ett dussintal sådana här färdplaner som olika branscher har tagit fram. Från sjöfartsnäring till betong och stål och flyg med mera. Eh, intressant är att läsa de förord som Axelsson har skrivit i de här färdplanerna. Jag läser ett stycke. Det svenska landslaget för fossilfrihet har härmed samlat sig för att visa omvärlden att en annan värld är möjlig. Och när vi lyckas bevisa att ett fossilfritt land också är vägen till ett godare liv kommer det att bli en global kapplöpning ut ur fossilsamhället. Det var ord och inga viser. Och inte allra minst en väldigt hög grad av stor svenskhet Lilla Sverige ska leda vägen till paradiset. När man läser det här så kommer jag att tänka på en viss väckelsepredikant, Molle Lindberg, som lever än. När han sjunger Nu ser jag himlen och jag har biljetten. Ja himlen den är härlig, snart är jag där. Nå, är, har vi biljetten? Eh, kommer vi att nå dit utan några större umbäranden till det fossilfria samhället? Ja, går man igenom de här rapporterna så bygger nästan allt på att vi ska ersätta fossila drivmedel, kol, och liknande fossila energiprodukter med el. Det kommer att bli en hel del elektricitet om man räknar på det. Det är ingen rocket science precis att räkna ut hur mycket el vi behöver. Låt oss titta lite närmare på det här. Enligt färdplanerna ska stålindustrin i Sverige inte längre använda kol och kox som reduktionsmedel när man gör stål. Man ska istället framställa vätgas med hjälp av elektricitet. Hur mycket el kräver det då? Ja, det kräver kontinuerlig tillförsel av el svarande mot två kärnkraftverk på vardera 1000 megawatt, alltså 2000 megawatt el. Där har vi två kärnkraftverks elbehov. Och sen ska bilarna i framtiden gå på el. Jaha, hur mycket el kräver det? Ja, om vi har fem miljoner bilar som vi har idag och vi väljer effektivaste metoden, batteri eh, och elmotor. Och varje bil kör ungefär 1500 mil per år och drar två kilowattimmar el per mil. Det är lätt att räkna ut, det är bara multiplikation. Det kräver ytterligare kontinuerlig tillförsel till nätet av 2000 megawatt el, det vill säga två kärnkraftverk. Då är vi uppe i fyra kärnkraftverk. Och sen kräver det ju stora batterier också. Ja, Northvolt uppe i Norrland ska bygga en gigantisk batterifabrik. Den kräver kontinuerlig eltillförsel svarande mot 400-500 megawatt el ett halvt kärnkraftverk till, då är vi uppe i fyra och ett halvt kärnkraftverk. Sen har Sveriges befolkning ökat med en miljon på 20 år. Vi är uppe i ungefär 10 miljoner nu. Och vi kan räkna med att det blir en befolkningsökning på ytterligare en miljon under de närmsta 20 år som vill konsumera el precis som i andra. Och så ska enligt de här färdplanerna, betongindustrin och flyg och alla möjliga, ersätta eh, fossila drivmedel eh, med eh, el. Lägger man ihop det här, befolkningsökning, övriga industrier som också ska gå med el enligt färdplanerna, då är vi uppe i ett och ett halvt kärnkraftverk till 1000 megawatt. Då är vi uppe i ett framtida behov, tillskott av el som årligen svarar mot sex kärnkraftverk av 1000 megawatt styck. Det är en ganska stor investering fram till 2045. Ja, merparten behöver göras långt tidigare. Eh, vad kan det handla om? Ja, man kan nog räkna med en 80 miljarder per kärnkraftverk. Utifrån erfarenheterna från Finland där man ju håller på nu på ett kärnkraftverk ett 15 femtontal år, som skulle ha varit igång för länge sedan och vad de kostnaderna är uppe i. Så hamnar vi nog i en 80 miljarder per kärnkraftreaktor. Ja, 480 miljarder ungefär för att producera elen som behövs enligt de här färdplanerna. Det är stora investeringar. Ja, säger väl kanske någon, men det behöver väl inte vara kärnkraftverk? Nej, det hoppas jag verkligen. Jag är själv kärnkraftmotståndare och alltid varit det. En av de första kritiska artiklar om kärnkraft skrev jag i Dagens Nyheter 1969, om någon är intresserad. Via Miljöcentrum drev jag en process ihop med advokaten Gunnar Mikkelsson. 71 till 76 mot Ringhals kärnkraftverk där vi tvingar dem att bygga om reaktorerna 3 och 4 för många miljoner så de blev ur eller när radia, de renaste i världen. Nej men det här är bara ett sätt att beskriva vilka gigantiska investeringar som behövs om vi ska swisha över till ett samhälle där allting går med elektricitet. Ja men vind säger väl någon då? Vindkraft? Jo, det är väl möjligt på lite sikt att bygga vindkraftverk. Eh, skulle vi bygga ett antal vindkraftverk vardera på en, en uh, uteffekt på 2 megawatt så går det åt ganska många vindkraftverk därför att de går inte för fullt i jämt. Sett över året så kanske de levererar en 40% av vad de skulle kunna leverera om det blåste hela tiden för fullt. Hur många vindkraftverk skulle vi behöva då för att klara elbehovet från sex kärnkraftverk? jag satte mig och räknade här på ett papper för att få fram siffror om detta. Och kom fram till att det handlade om i storleksordningen... Här har jag det. Det här är allt som behövs för att räkna fram vad jag talar om. Det skulle behövas en 8400 vindkraftverk var och en på 2 megawatt utspridda över hela landet. Vad kostar varje sådant vindkraftverk investeringsmässigt med kring utrustningen, kablar och vägar och annat? Ja, en miljoner ungefär. Var hamnar vi då? Ja, på pappret en 252 miljarder. Kärnkraftverken skulle kosta som jag sa en 480 500 miljarder, så på pappret ser det nog ut att bli billigare om vi skulle bygga vindkraftverk istället. Men då glömmer man en sak. Det blåser inte jämt och när det blåser för fullt så är det inte alls säkert att vi behöver elen och när vi behöver mycket el blåser det ofta inte så mycket. Så satsar vi på vindkraft, där ju produktionen går upp och ner beroende på vindförhållanden, så måste vi ha backup också. Reservkraft som man snabbt kan få igång när det blåser dåligt. I form av vattenkraft framför allt som vi måste bygga ut och Man kan tänka sig också gasturbiner som man inte driver med naturgas utan med metanol till exempel. Den här reservkraften då vi behöver för att klämma in kommer också att kosta några hundra miljarder i investeringar. Så med andra ord så plussar vi ihop de direkta investeringarna i vindkraftverk och så reservkraft så kommer vi nog upp också en 480 miljarder precis som om vi skulle satsa på kärnkraft. Det är mycket pengar men det räcker inte med det. Så här är det idag i Sverige. Redan nu har vi brist på överföringskapacitet i näten. Vi kan inte få fram el Därför att vi har inte byggt ut stamnäten som vi skulle ha behövt och inte heller regionala nät. Det råder redan som brist. Till exempel i Skåne har man tvingats säga nej till elkraftintensiva industrier för att man inte får fram el. Samma sak i Stockholmsregionen, Mälarregionen. Vi är i behov av att bygga ut stamnätet och regionala nät fram till 2045. Om man ska gå över till el på sätt som jag här har beskrivit, vare sig det handlar om vind eller kärnkraft, för en 500 miljarder ungefär. Summerar man ihop allt det här så tarvas investeringar, i produktion och stamnät fram till 2045, om allting ska gå med elektricitet, i storleksordningen 1000 miljarder. Det är 100 000 kronor per levande svensk idag, från spädbarn till pensionärer. Vem ska satsa de pengarna? Hur ska det gå till? När ska det satsas? Hur ska det här styras upp? Många av de här frågorna är än så länge obesvarade. Vi har en minister i regeringen, Ygeman, som är ansvarig för de här frågorna. Jag såg honom på ett seminarium på TV för inte så länge sedan, där han talade om att vi har mer el nu än någonsin. Det var inga som helst problem. Trots att vi ska stänga ner Ringhals 1 och 2 för utgången av 2020. Då var det ett kommunalråd nere i Skåne som döpte honom till Bagdad Bob. Kommer ni ihåg Bagdad Bob? Han var informationsminister tror jag, i Iraks regering. Och när amerikanerna gick in i Bagdad så stod Bagdad Bob och var intervjuad av CNN. Och talade om att vi har slagit tillbaka amerikanerna på alla fronter. De badar i sitt blod. Då såg man samtidigt hur amerikanska stridsvagnar ryckte in i synfältet när man gjorde intervju med Bagdad Bob. Han försvann sedan ett mål i sin stora Mercedes. Och ibland funderar man på om det inte vore lika bra om, om den ansvarige ministern här i Sverige som inte tycks veta mer också försvann ifrån den politiska bilden. Men så här ser det ut och Sveriges energipolitik har under årtionden eh, saknat styrning, planering. Tittar vi på fordonssidan, biodrivmedel, så backar vi ett femtontal år. Då skulle det vara etanol från jordbruksprodukter. Det gick statsmakten in för utan tanke på att vi har en svältande värld runt omkring oss, att det var vansinnigt att då satsa på att göra drivmedel av mat, av spannmål och, och andra livsmedel. Numera har i praktiken EU satt stopp för detta vansinne genom att besluta att vi inom en snar framtid får använda högst 7% livsmedelsbaserade drivmedel. Ja, sen har man pratat om biogas där man jäser eh, hushållsavfall och slakterier efter ifrånvaro av syre och ger, gör metangas, fordonsgas som det heter. Eh, det har varit frälsaren. Ja, potentialen, vad som finns att tillgå för att producera biogas på det viset, det skulle bara klara några procent av eh, behovet av drivmedel till fordon. Ja så yrar man om vätgas då och då också. Som går åt enormt mycket el för att producera och är oerhört farligt att hantera. Explosivt med stor sprängverkan. Och vi har inga distributionssystem uppbyggda på allvar för vätgas. Och inte heller för biogas. Och nu har man som sagt var växlat över till el istället. Och det gör stora satsningar uppe i norra Sverige, Norrland, Lappland, Sameland. De sista orörda mark och naturområdena, vildmarksområdena, de sista europeiska vildmarksområdena. Där byggs nu i rasande takt vindkraftparker med hundratals vindkraftverk i en enda vindkraftpark. En enda som park kräver enorma ingrepp i naturen. 15 mil väg och 30 mil elkablar som man gräver ner i marken. Och detta får förödande effekter för landskapsbild, för rennäring, för naturintressen, friluftsintressen, turism med mera. Och hur kommer det sig att man gör sådana investeringar här uppe nu? Inte minst utländska intressen. Är det någon som tror att de gör det av omtanke av oss här, om oss här i Sverige? Nej, de gör det för att det är i stort sett gratis att exploatera våra vildmarker här uppe. Sen är idén att köra ner elen till Tyskland och kontinenten som också vill befria sig från fossilsamhället och tjäna pengar där nere på det. Och, eh, intressant är ju att vi svenska konsumenter är med och finansierar inte bara svenska utan också utländska investeringar med miljardbelopp varje år via så kallade gröna elcertifikat. Det vill säga, där vi som köper el och konsumerar här i Sverige får avsätta en viss del till, ja, av, av priset till gröna elcertifikat som vindkraftinvesterarna tillgodogör sig. Utan det skulle nog intresset inte vara så stort. Så nu är det utländska bolag som går in i allt större utsträckning. Ja, staden München till exempel är en av de stora investerarna. Framför mig har jag här liggande på bordet Dagens Industri 1 oktober. Fransk offensiv för vindkraft. Ett bolag som heter Enordic. -No e De ska investera 30 miljarder i Norden i vindkraft. Ja, jag tackar jag. Vi exploateras framöver, kommer att göra när det gäller vindkraften på samma sätt som Europas kolonialmakter för ett hundratal år sedan exploaterade Afrika på sina naturtillgångar. Och för övrigt är Sverige mer eller mindre fritt fram just för att exploatera andra naturtillgångar. Mineraler, gruvdrift. Det är i praktiken gratis att leta efter mineraler, malmer, järn, jordartsmetaller som behövs för batterier. Det kostar nästan ingenting. Och hitta de utländska intressena som dominerar eh, sökandet nu efter mineraler i Sverige, fyndigheter som är värda att bryta, så kan man muta in dem och exploatera markerna utan att betala i stort sett ett öre till markägarna och inte mycket heller till staten. Det här är en sorglig utveckling men så här går det till i vårt land. och en stor anledning till att vi har det på det här viset är ju att vi är med i EU, i en avreglerad värld, ett avreglerat Europa, där vi själva inte råder över vårt land längre. Ska vi uppnå i Europa fossilfrihet så måste varje land utgå ifrån sina förutsättningar. I Sverige har vi vattenkraft, vi har visst möjligheter till vind, vi har gott om skog. Kommer vi söderöver mot Sydeuropa och Mellaneuropa har vi större förutsättningar för solel. Viktigt är att man, om man vill ha hållbara samhällen, litar på vad man kan producera inom sitt lands gränser utan att vara beroende av omvärlden. Idag bygger vi istället upp ett samhälle som inte är det minsta hållbart. Fossila drivmedel importerar vi till 100% från omvärlden. Biodrivmedel importerar vi till 85%. Vårt elnät är uppkopplat mot Norden och Europa. Vi är helt beroende av vår omgivning. Det är hög tid. Att vi får en långsiktig energipolitik som sätter Sveriges intressen först. Och möjligheterna för oss att utifrån våra naturtillgångar och resurser producera vad vi behöver. Och först i andra hand eventuellt exportera någonting. Men det ska inte ske utifrån rovdrift på naturen.